Superlastbilen. Hej Charlotte. Hej Harry. Idag är det dags för årets största lopp. Är ni laddade? Du kommer att ha roligt i loppet, Harry. Men Charlotte, du verkar lite oroad. Kära någon, måste du ta med dig alla de här bilarna till racerbanan? Loppet startar 5. Hur ska du klara av det? Kanonbra idé, Harry. Vi kallar på superlastbilen. Någon i Bilköping behöver din hjälp, superlastbilen. Wow, du är i din grotta, redo att förvandla dig. Vad ska du förvandla dig till, Carl? Carl, förvandla dig! Fantastiskt! Vi skyndar oss att hjälpa Charlotte. Superlastbilen är här för att hjälpa till, Charlotte. Det verkar som att det här gänget är glada att se dig, superlastbilen. Men hur ska du få bilarna till loppet i tid? Bra idé, superlastbilen. Om du tar hälften av bilarna och Charlotte hälften, så får alla plats. Det där är bra lagarbete. Nu åker vi till loppet. Vi är framme! Charlotte uppskattar verkligen att du hjälpte alla till loppet i tid, superlastbilen. När alla arbetar tillsammans för att få jobbet gjort, får man mer tid över till att leka. Tack för att du räddade dagen. Vi ses nästa gång.